Hallå, Anna Nokis här. I Mobile, Alabama, spelade figurtävling här i veckan. När jag var liten så det bästa jag visste var att träna, men framförallt tävla. Jag spelade väldigt många tävlingar och en av mina favorittävlingar var Scandia Cup. Så hoppas ni njuter och har lika kul som jag hade på den tävlingen. Och en dag kanske ni får vara ute här tillsammans med mig. Hej, jag heter Peter Hedblom. Jag växte upp med Colgate Cup och fick vinna två sådana stora titlar i min karriär. Nu heter det Scandia Cup. Ta chansen att vara med på det. Det är den bästa utbildningen kan få för att vinna golftävlingar och utvecklas till riktiga proffsspelare. Hej, jag är Mikael Jonsson och jag tycker ni ska spela Scandia Cup. Det gjorde jag när jag var ung och gick till final en gång. Hej, jag heter Christian Nilsson från Karlstad Golfklubb, spelar på Europatouren. När jag var junior och yngre spelade jag Föreningsbankens Cup och Team Tour. Jag hoppas ni också spelar Scandia Cup och tar er fram den vägen och får er utbildning och bra tävlande på den kuppen.